Ny målvakt klar, Jörgen Hanneborg. Vad var det som lockade med just honom? Ja, men vi lockades av eh, profilen att han har två eh, säsonger i Allsvenskan i Viggen och tidigare att han har varit förstomöte i norska ligan. Där, som är som en liga på där han har gjort det bra och nu visat att han håller bra nivå i Allsvenskan också och tar steget från att ha varit i lite mindre klubbar med eh, Almtuna och Kristianstad till kanske ett steg upp nu med lite mer press. Men, eh, det hanterar i Norge där han stod i relativt stora klubbar, så det är steget att gå till en större klubb med allsvenska mått mätt som vi ser oss som jämfört med Almedalen och Kristianstad. Lockar också Men när man pratar runt med folk och deras intryck om man så är det ett steg som han är redo på, både redo för både på isen och utanför isen. Det är en ganska stor målvakt, vad har han för spelstil? Ja, han är stor, men framförallt så är det väl det som jag tycker är utmärkande är väl det man vill se en målvakt nu för till att eh, Man pratar om bra skridskoåkare när det handlar om utespel, det är lika viktigt på en målvakt. Han eh, sätter sig i bra positioner för att eh, vara vinkelrät med pucken vid skottögonblick och ögonblick och rör sig fint i målet och sedan nyttjar han sin storlek bra med en stark boll där han lyckas hålla upp överkroppen på ett bra sätt och eh, inte så fladdrig men ändå så har han aktiva och bra händer så att han kan göra räddningar i ytterläge men framförallt så är han en lugn och stabil målvakt som och kontroll, För mycket puckar, stanna på sig, eh, inte så mycket retur, utan sprida en trygghet till försvaret. Som du var inne på, han har ju varit målvakt i kärnan då i, i Norge, men han har ju mestadels varit delat eller med en annan målvakt och backup då. Hur, vad har ni för förhoppningar och förväntningar på han här? Ja, men Han är här för att eh, tävla om första spade. Eh, sen om det blir han eller vår andra målvakt som tar den till slut, det är upp till eh, de två att göra upp om. Eh, den finns liksom, det är inget... Vi kanske har en tanke om vem av dem som ska vara först om att nå in i det, men det är ju inte skrivet i sten. Det handlar om att prestera och ta den istid man får och förtjänar att få mer ist efter det. Blir mm. det så att Hanneborg blir med att ta stå 35 matcher, då han är han redo för det och då har vi fått vad vi vill ha ut av honom. Inte, om inte det så har vi referenser från både Almtuna och Kristianstad-tiden att en bra kille i laget, äh, tävlar, vill hela tiden drivas, äh, får ut det som man kanske vill ha på match, där du tävlar, den situationen, får han över till träningar så att han, när han väl behöver kliva in och stå, så är han jäkligt redo för det. Och det har hört från både Kristianstål och Almedalen att det är en jäkligt driven och bra kille som ger sig själv möjlighet att utvecklas på träning, om man inte står på match. Och står han på match, då har han vidare det och med sig från tävlingsinstinkten som man har på träningar. Och det har vi letat efter att tävla på varje träning. Både för utespelare men lika mycket för målvakt Att vi vill ju komma i närheten av så som du är på träning vill du vara på match. Och det säger alla referenser och det har vi sett av Jörgen att han gör. Är ja, det är det som sticker ut från de här två åren i hockey, svenskarna? För det är väl det som är den största sample sajsen i scoutingen på honom. Ja, vi har gått tillbaka och kollat hur han var i Norge och pratat med folk där. Men framförallt så är det väl åren i Kristianstad och Almtuna som vi har kollat på. Där han fick 14 matcher i Kristianstad. Där Filip Larsson som nu signade NHL-kontrakt efter en säsong i Leksand tog över första spaden mot slutet. Men när han fick stå där så gjorde han det bra. Almtuna så var det först Oliver Håkansson som nu är klar för Södtälje, som var den de gick in i och stod de flesta matcher i början. Men sedan ju längre säsongen led så blev det mer 50-50 och de delade på det jämt mot slutet. Och det, visa att han har karaktären för att tävla i och ta en var det där som han gjorde mot slutet där det blev kanske mer och mer Hannebo som stod jämfört med Oliver Håkansson. Försvarsspelet förra året var ju ett bekymmer och hur ser ni på det inför kommande säsong? Blir det stora förändringar med tanke på att ni byter ju också ut hela målvaktssidan? Ja, delvis är det väl så. Försvarsspelet var ett bekymmer och sen kan man väl säga så här att går man det underliggande i vårt försvarsspel så var det rent siffromässigt så var det bättre än AIKs. Sen hyllas AIK som ett av seriens bästa försvar för att de fick träff på två målvakter som eh, räddade 10-15 mål var över förväntat kanske medan vi inte fick utfall på våra målvakter. Så försvarsspelet kan bli bättre men samtidigt så var det eh, saker som var bra också rent siffromässigt. som eh, kan rättas till av. Av ja, ett bättre målvaktsspel. Eh, och då så leder det också till eh, att försvararna litar på sina målvakter mer. Och det blir mer tydlighet med allting. Ja, för hur mycket förändras försvarsspelet beroende på vilken målvakt som står? Är det så att man försöker justera det inför målvaktens svagheter och styrkor och så vidare från match till match? När man vet, att okay, han är bra på långskott till exempel. Eller Han är bättre i närkampsspel eller i närspelet och så vidare. Ja, men i grunden så eh, vill du hitta två målvakter som har, kanske om man kollar åt samma size, samma sätt som var de vill ha sina skott ifrån, hur de agerar för att det inte ska bli för mycket differens i hur vi behöver uppträda försvarsmässigt beroende på vem som står. Sen är det såklart att både vad sök och vad de vill komma åt med sitt anfallsspel, hur vi spelar vårt försvarsspel så kommer det bli skillnader i vilken mål som står. Men överlag så vill vi hitta ett, ett målvaktspar som kompletterar varandra bra, som gillar kanske samma typ av skott och som vad kan det vara att eh, två då ah, där ska de alltid få skjuta eller två mittettor, han är jäkligt bra i sidoförflyttningar, där kan man sätta press på puckföraren. Det, där vill vi hitta två mål som är lika för att det ska vara mer snarlikt hur vi spelar försvarsspel, oavsett vem som står. För det är ändå försvarsspelet vi har i grunden som ska styra det, snarare än vilken målvakt som står i mål. Det blir lite hattigt och rörigt annars om man måste förändra. Ja, det är lättare att sätta i grunden för försvarsspel som vi har och att målvakten får anpassa sig ut efter det. Sen kan man ta målvakt som funkar ut efter vad du har för försvarsspel. Det är väl lättast så än att du ska anpassa ditt försvarsspel efter vad du har för målvakt. Men det är ju själv gammal målvakt. Hur pass mycket nördar du ner dig i målvaktsspelet fortfarande? Har du släppt det? Ja, men Det är väl fortfarande roligt, men sen har vi ju Patrik Sjöström. Det är väl han, han har ju bäst koll av oss alla på det. Han är ju väldigt involverad i när vi plockar målvakt Och vad han, när han pratar med dem, eh, vad de, hur de ser på sig själva, hur han ser på dem, hur de kan jobba för att utveckla varandra. Eh, det är det såklart att spela med, men en målvakt mot en målvaktstränare relationer är väl klart starkare än vad kanske en backtränare, alltså en är, där det finns sju, åtta stycken jämfört med två målvakter. Så, eh, det är väl klart att man fortfarande gillar att kolla på målvakter, men Patrik Sjöström är väl den som driver mest i att analysera målvaktorn sedan. Försöker vi hitta mål som passar in i pusslet, hur de är som människor, hur vi vill spela vårt försvarsspel och liknande.